Idag är det sista dagen för handel i Vostok Gas och vi har med oss Christian Kopfer. Om vi börjar med att reda ut det här, varför bildades Vostok Gas till att börja med? Det hela var egentligen en ganska god idé från början. Man ville först och främst ge investerare, framförallt svenska, en möjlighet att på ett ganska enkelt sätt ta en position i Gazprom på Stockholmsbörsen. Och det andra var att man genom att ha en ganska stor ägare genom Vostok Gas då, få en ganska, eller kan man säga, bättre inblick i Gazprom som är ett extremt stort företag med ganska stor lag på sin information mot marknaden och sådana saker. Vad säger du om den här idén då? Ja, alltså, jag tycker att den var ganska god absolut från början. Intentionerna var väldigt bra. Sen slutade det naturligtvis med att det blev en, alltså det var en belåning jag fick den här aktien på fall i och med finanskrisen. Mm. Så om den inte hade varit så hade det kunnat fortsätta rätt hyfsat. Fram till för ett år sedan såg det ju riktigt, riktigt bra ut. Ja, det kan man alltid spekulera i naturligtvis. Men det är klart att jag tycker den grundläggande idén varför man bildade bolaget Vostok Gas var ju alltjämt ganska god. Sen visade det sig att man hade alldeles för hög risk då. Men det är ganska enkelt att säga det genom att se i backspegeln. Mm. Om vi tittar på aktiens rörelse nu sedan årsskiftet. Jag förstår mig inte riktigt på varför har den gått så här som den har gjort? Det första dagen när man skilde av rättigheterna till att äga Gazprom genom Vostok Gas så rådde det en del oklarhet till att börja med. Investerare hade inte full koll på uppenbarligen att man hade skilt av de här rätterna. Sen fanns det ett rejält element av spekulation. Aktien rörde sig abnormt mycket under den dagen vilket framkallade väldigt stora möjligheter till att tjäna korta pengar. Vilket ökade på volatiliteten ännu mer. Hur pass vanligt är det egentligen att ett bolag väljer att kasta in handduken på det här viset? Ja, alltså, den historien som vi sett nu i Vostok Gas är dessbättre inte så jättevanligt förekommande. Tror man får gå tillbaka kanske till IT-kraschens dagar början på 2000-talet för att hitta några investmentbolag som gick någon liknande resa till mötes. Okej, idag så är det nu sista dagen för handel innan man helt stänger ner. Tycker du att sett i backspegeln att det hade varit bättre att behålla allting i ett och samma bolag? Ja, nu har ju Vostok Nafta också fått sina smällar. Men jag tycker grundidén varför man särskilde på Vostok Nafta som innehåller en hel del andra råvarubolag och som innehöll då Gazprom, att man särskilde det i ett eget bolag den idén tycker jag var i grunden god. Så man ville ge investerare, framförallt svenska, en bra möjlighet, en enkel möjlighet att komma åt Gazprom, alltså en direkt exponering mot Gazprom på den svenska börsen. Och dels genom det som förvisso slutar illa, men genom att leverera upp sin portfölj, bygga upp en ganska stor position, få en möjlighet att komma närmare management och därigenom ge de svenska aktieägarna i Vostok Gas en bättre och utföljare insyn i Gazprom. Mm. Det är ju en rätt djärv affärsidé, är det inte det? Som investerare kan man ju ändå belåna själv, du kan köpa de här aktierna på Londonbörsen. Rätt kaxig ändå. Ja, rätt kaxig, men tycker ändå att om man tittar på idén då, att Per Brilliot som var vd för Vostok Gas, väldigt kompetent på den ryska marknaden i allmänhet och på Gazprom i synnerhet, fick genom den här stora positionen man hade i Gazprom en bättre och närmare access till management, och man kunde där genom ge aktieägare, alltså indirekt aktieägare i Gazprom, mycket bättre information. Mm. Okej, tack så mycket för att du var med oss.